Berätta lite grann hur tankarna går kring matchen mot Djurgården först och främst. Det är ett formstarkt lag. Ett lag som ser väldigt starkt ut framåt framförallt tycker jag. Så att det är en tuff uppgift på måndag. 400 supportrar var det här nästan och stöttade er på träningen idag. Vad säger du om det? Det är fantastiskt. Det visar vilken fantastisk förening man spelar i. Att vi alla står enade. Vad betyder stödet för er? Jättemycket, absolut. Ibland så brukar det vara mycket folk inför ett derby och man får den här laddningskänslan. Den här gången var det lite annorlunda stämning, men nej, fantastiskt. Visste ni att det skulle vara så mycket folk här? Vi hörde nog rykten om det, ja. Du, hur ser du på matchen annars? Vad tror du blir nycklarna för att ni ska vinna mot Djurgården? Framförallt att vi är solida bakåt. Men även att vi har mycket rörelse. Att man spelar går. Får fart i spelet. Det tror jag blir nyckel. För att Djurgården är duktiga. Framförallt på kontringar. På Engvall och så. Så att, det gäller att inte tappa för mycket boll. Och som sagt då, fart och rörelse. Mm. Hur har de här dagarna varit skulle du säga? Vad ska man säga? Jag vet inte. Det är svårt att sätta ord på. Det är någonting som man inte vill ha inom fotbollen som har skett. Och jag tror att vi är väldigt nöjda med hur vi som spelade grupp, som förening och så har hanterat den här situationen. Isik Johansson sa att man blev förbannad när man först fick höra om det. Och han menar på att AIK gett er väldigt mycket stöd och stöttning och sådär. Hur håller du med om det eller hur ser du på det? Nisse är en vis man, så att mycket, mycket bra ord. Hur är det? Var det din första reaktion du fick höra? Den var lite självisk faktiskt. Jag hade gärna velat spela den matchen. Jag var tänd och laddad för att åka till Göteborg och spela. Men sen så blev det mer, som Nisse sa, man blev förbannad liksom. Man vill inte att sånt ska förekomma inom fotbollen. Så att, nej. Det var det som var ilska. Men det la sig rätt snabbt. Jag tycker att vi har skött det väldigt bra och jag tror att det har gjort att vi har kunnat gått vidare från det här. Det kommer vara en pågående process, men det känns som att vi har kunnat skjuta det lite åt sidan ändå. Vi har viktiga saker på gång här framöver, så att det gäller att lägga fokus på det. Och det är det viktigaste för oss, det sportsliga. Du är en av de mer rutinerade spelarna, har spelat AIK flera vänder, varit ute i Europa och sådär. Tar man någon extra roll, jag tänker på de yngre, när en sån här situation uppstår, när man är lite äldre och har mer rutin? Jag tror att när man diskuterar framför grupp och så är det väl kanske Nisse och jag och några till som liksom säger vad vi tycker och så. Och sen så självklart flikar de yngre in. Men när vi diskuterar och så kanske vi håller i flaggan lite eller vad man ska säga. Mm. Har det varit lätt eller svårt att koncentrera sig på själva matchen? Jag tror att det är på individbasis, men för mig har det inte varit svårt alls. Som sagt, jag var väldigt sugen att spela i torsdag, så nu fick man vila kroppen några extra dagar och nu ser man verkligen fram emot Djurgårdsmatchen. Ett derby är alltid ett derby också, så att det är alltid rolig och bra inramning, härliga publikfester, så att det är inte svårt att ladda om för det. Men avstängningarna på Daniel Sundgren och Oskar Linnér, de skulle vara avstängda mot IFK Göteborg. Nu hänger de med till Djurgårdsmatchen. Hur ser du på det och vad tror du det kommer få för påverkan på matchen? Exakt samma som du hade fått mot IFK Göteborg. Så att, det är ingenting vi kan lägga någon energi på och så. Det är det som det är. Är man avstängd så är man. Det är nästkommande match. Så att, det är ingenting vi lägger någon vikt vid. Såklart tråkigt för Oskar och tråkigt för Daniel, men för oss som lag så spelar det ingen roll. Vi hade laddat för en match på torsdagen och vi kommer ladda på samma sätt måndag. Så är det annars på AIKs allsvenska inledning? Eller inledning av de här första matcherna som har varit? Ja, du menar nästan en tredjedel av säsongen. Exakt. Upp och ner, tyvärr. Vissa matcher har vi spelat helt okej fotboll, fört spelet, inte fått poängen med oss. I andra matcher har vi kanske inte spelat den bästa fotbollen, men då har vi satt dit chanserna istället. Så att, det är så fotbollen är ibland. Ibland gör man inte sina bästa matcher, vinner matcherna ändå. Ibland så spelar man helt okej fotboll men får in noll poäng. Så att, alltså om man ser till helheten personligen så tycker jag att vi har plockat lite för lite poäng. Så är det. Mycket vackert frisparksmål från din sida senast. Hur ser du på
din, om vi går till din individuella insats så här, en tredjedel in på säsongen? Nej, men det är precis som med laget, att vissa matcher har man gjort väldigt bra prestationer och vissa andra så har man inte riktigt kommit upp i den standarden som jag vill ligga på. Så att det är så, vissa matcher kanske folk tycker att men du gjorde ändå en bra match, men jag har otroligt höga krav på mig själv, på mig och mitt fotbollsspelande och vad jag ska prestera på plan. Så att nej, än så länge så är jag inte 100 nöjd, vill upp något snäpp till. Vad tycker du att ni som lag behöver förbättra? Om du hade frågat mig för några 5 omgångar sedan, då hade jag sagt att vi hade behövt mer rörlighet i anfallsspelet, mer lirka upp försvaren och så. Men om man ser till de sista matcherna så tycker jag att vi har gjort det. Det är bara att vi inte riktigt har satt dit chanserna. Så att, nu får jag nog säga sätta dit chanserna. Bakåt känns vi väldigt solida. Men framåt för några omgångar sedan skapade vi inte så mycket målchanser. Vi hade bra possession-spel och så, men när vi väl kom till straffområdet så hände inte så mycket. Nu känns det som att det är bara det här sista, och det tror jag är lite självförtroende grej, och nu så har vi hållit nollan många matcher och vunnit en del matcher, så att jag tror att självförtroendet smyger sig på. Vi har pratat om det tidigare, ditt kontrakt går ut här, är det något nytt där i kontraktssituationen? Håller på att förhandla du och Björn Westerholm om ett nytt? Nu har det varit lite andra grejer i vägen, så vi har inte riktigt hunnit diskutera sånt. Nej, så att det är status quo. Det är samma som förra gången du och jag talades vid. Hur tänker du kring framtiden? Ja, alltså nu tänker jag väldigt kortsiktigt att jag ska gå in och ta behandling. Det är oftast så det är. I början på karriären då satte man upp långsiktiga mål och man skulle bli proffs och man skulle bli det och det skulle hända det och det. Men nu när man är lite äldre så är det väldigt mycket mer kortsiktigt faktiskt. Jag har inte ens planerat någon semester nu i juni, så att det är så kort jag ser på det. Så att, vad ska man säga? Nu, för min del, duscha, ta hand om kroppen, äta. Sen är det hem till sjuka barn och hjälpa frugan så gott jag kan.